Ja. Jag Titti. Kan bara, jag blev så ivrig. Du då, norsk vits, får höra. Jag kan bara en och den låter så här. Varför har norrmännen alltid med sig stegar in i de olika affärerna och varuhusen? Jag vet. Nej, jag skojar bara. Ingen aning. Berätta. Det är för att priserna är så höga.